Tjena och välkommen till en helt ny podd. Okej, okay, nej, detta är vår första podd faktiskt. Och vi tänkte så här på vår kanal att vi ska många poddar. Ja, många gör poddar nu liksom. Och vi tänkte att vi skulle spela in en podd varje söndag. Så ska vi spela in en podd vad som hänt under veckan. Och sitta och prata lite liksom. Ja. Och vi ska se om det blir populärt på vår kanal. Om ni tycker om... Ja, men som fattas bara. Ja, men se om ni tycker att det är kul. Så ja. Men vad har hänt under veckan igen? Ja, men nästan varit tredje världskrig. Va? Ja, det nästan blivit tredje världskrig. Va? Var? Var? Mellan Irak, tror jag, och... Okej. Varför det? För att... jag tror att det var så att USA... Någon i USA dödade Iraks... Ja, sån... president? Nej. Populäraste man. Okej. Okay. Ja, eller något sånt. Och då ville Irak hämnas. Så då ville... Då skickade de ut bomber som träffade fel. En hamnade på en åker. En hamnade någon annanstans som inte sprängdes. Okej. Okay. Och några andra kom till USA. Så det, men till fel stad. Okej, okay, så det var... Så det var tre... Så det var så tre världskrig? Ja. Okej. Okay. Tror jag. Okej. Okay. Men alltså, vi gick ju bara i skolan tisdag och fredag. Torsdag och fredag. Och vi var första dag på skolan. Jobbig. Varför? Varför var det jobbig? Jag måste plugga. På vad du har prov? Nej. Okej. Okay. Men jag tyckte att det var rätt kul. Man träffade kompisarna och ja, så det var rätt kul. Eller hur? Mm. Ja, vad har vi gjort under lovet? Vad har vi gjort? Ja. Jag har varit med kompisar. Ja, käkat en halv gris. Va? Käkat jättemycket mat har jag gjort. Ja. Ja. Man, vi har gjort rätt mycket grejer faktiskt. Så. Nu sätter Max i laddaren i telefonen, ja. Men det har varit kul ändå faktiskt. Nej, löp det. Ja, vi har lite strul här nu va, med inspelningen. Men ja, nu, vi spelar in den fortfarande, gör det jobbigt. Men, ja. Bra, vi spelar. Har du sett någon ny nyhet, Leon? Utom det här med tredje världskriget. Alltså jag sa att vår video, du vet den här... Vet du det? Best of 2019. Den var rätt populär faktiskt. Ja, 84 visningar tror jag. Ja. Jag ska kolla. Pratar du med dem? Jag ska bara kolla. Ja. Ja. Det var... Tycker ni att den här idén var rolig? De kommer vara ungefär 10 minuter långa. Så får ni jättegärna lämna en like. Hur gör man det? Och vi kommer kanske... Ja, just det, vill jag gå ut. Vi kommer kanske, vet du, typ bjuda in någon gäst lite då och då kanske. Ja. Ska vi se. Hur många? Jag vet att vi har 107 prenumeranter i alla fall. 107. Vi gör konstor. Hahaha. Den videon har 63 visningar. Den var rätt populär ändå. Och sen 82 best of 2019. Och vi får göra 100 special. Gina, kolla på den. Den var bara 24 och den var fett rolig. Alltså. Den var... Nej. 54. 54, ja. Du sa 24. Jaha. Men... Ej, den vi klipper oss varandra. Jag har 211 på minuter. Eller visningar. Va? Vill ni ha fler, alltså fler sådana där... Klippa. Att vi klipper varandra. Vet du det? Lämna. Prenumerera.
Ja, och likea den. Så kom, like när vi video. Når 200 prenumeranter och gör vi så igen. Ja, 200. Mm. Men, så, och just nu, och just nu håller vi på att försöka få fatt på en bra video. Så vi håller på att mejla lite fram och tillbaka, så lite så. Men det kommer fortfarande vara en hemlis tills videon läggs. Jag får bara säga det till en. Nej. En. Vem? Vilma. Nej, för det. Ja. Nej. Okay. Jag har fått rätt mycket frågningar varför det står Max Haren för vår kanalbild. Men det var bara för att det var, alltså, jag skulle ändra bild. För att jag hade ändrat namn till Max Haren för att Liam ville att jag var med i kanalen mer, sa han. För att vi hade bråkat. Men då sa då sa Liam att han inte ville vara med mer, så sa jag, men okej, då döper jag om det till Max Haren för att jag vill att kanalen ska heta något annat. För jag tycker att konstiga kanalen har blivit lite tråkigt. Så, men det är därför, och jag har inte åkat eller tänkt på en ny kanalbild liksom. Vi kör den bäst av 2019. Som kanalbild? Nej. Jo. Nej. Okej, ni får se. Men om, vad vill ni ha för videos? Jag och Liam tänkte att vi skulle spela in någon sån här typ irritera. Att jag ska irritera han eller han ska irritera mig. Hur då? Ja. Typ som Angelica och Jack gör i sina videos, Liam. Lite som dem. Va? Ja, eller om vi ska säga att Liam ska säga ja till mig en hel dag. Nej, det kommer aldrig. Eller tvärtom att jag ska säga ja till dig en hel dag. Det funkar bra, men inte det andra. Nej. Ja. Då kommer en del två på det. Om vi får vadå, 20 likes. Vadå? Vad kommer en del två på vadå? Ja, vi har ju gjort en annan. Gjort en annan vadå? En till. En första delen av... du säger ja till mig. Men vi har inte kvar det filmmaterialet. Nej. Då kommer första, om vi får 20 likes på den där bästa av 2019. När vi får 20 likes på den, så gör Max och gör det. Eller jag. Eller likea denna videon till 20, till 20 likes, så kommer det en sån video på denna. Vilken som och helst. Det kommer bli rent helvete. Nej, på denna. På just denna. Okej, på just denna. Podden. Podden. Likea. Jag likar. Ja. Jag vill bestämma över en hel dag. Alltså jag är inte död. Jag sitter här bredvid dig, Liam. Nej. Men vet du, denna podden kommer inte bli, alltså, precis 10 minuter lång. Den är 8 minuter lång. Men, detta var första podd. Vi får se om ni tyckte att det var en bra idé liksom. Oh. Vadå? Nej, det är inte så snällt. Vadå? Greta Thunberg har en Tesla. Har hon? Ja, modell X. Okej, okay. Hon har inte ett körkort för honom. Nej, hon åker inte Tesla. Ja, okej. Men hon vill inte åka bensin för att det är miljöförstöring. Mm. Men tack för att ni lyssnar på den här podden. Ja. Glöm inte nu att lämna like för att... 20, för att vi skulle göra en sån där video. Ja. Men, och så ses vi i nästa podd. Och i nästa video. På söndag. Varje söndag vi spelar in dem. Och så förhoppningsvis kommer de varje söndag. Eller så kommer de ut någon på måndag. Men då pratar vi om nästa vecka då. Då ses vi nästa gång. Hej.